projekt för att du gick av. Stämmer säkert, hoppas jag. Ja. Tackar, jag har tagit lugnt varit med här. Alltså, jag tycker att det finns ett väldigt konkret steg som vi borde ta, och det är att använda AI för att påverka AI. Och med det menar jag att vi ska bekämpa okunskap och fördomar i världen inom det svenska Finland och annars genom att fylla på generativ AIs viktigaste källa, så att AI känner till oss på det Wikipedia och också Wikidata, med korrekt information baserad på vedertagna källor. Och det kan vi använda AI till. Vi kan försnabba och förenkla den processen med AI. Och slutresultatet blir då helt enkelt det att vi förbättrar det mest pålitliga basdata som ChatGPT och Claude och alla andra LLM-ar använder för att träna sina modeller. Vi kan alltså höja allmänbildningen för generativ AI just där vad vi uppfattar det som viktigast. Och det här gör att jag också lite vilsen om vilken av dessa fyra grupper jag riktigt mest hör hemma i, för det handlar både om demokrati och bildning och kultur, kanske inte riktigt hälsovård. Vi kan alltså genom att fylla på sanningen från goda källor bekämpa allt från förfinskning till högerextremism till diktatur och rysk propaganda. Och vi här, det är mannen som filmar, Robert Silén, honom kan ni gärna också tala med, och jag. Vi har jobbat med det här inom ganska många olika sammanhang. Projekt Fredrika för det svenska Finland, projekt Katerina för Ukraina och mot rysk imperialism. Och mitt daytime jobb är då på att leda MariaDB Foundation. MariaDB server är den databas som Wikipedia och Wikidata bygger på. Och vi har som ambition att bli världens liksom standarddatabas för generativ AI, alltså för vektorer som lagras. Och ett exempel på vad vi har gjort är att vi har tagit den här boken Ett gott parti om Albert Edelfelt, skriven av Maria Vainio Kurtak, med hennes hjälp, så är den införd med generativ AI till Wikipedia, så att det finns mycket mer allmänbildning om den punkten. Tack. Tack så mycket.